Jag tyckte att det var ett väldigt intressant ämne. Och att få en del av liksom hela scenen och publiken var ju alldeles fantastiskt. Så det var ett mycket bra val. Jag har ju sällan stått på scen inför så många människor när jag ska tala. Jag är ganska van vid arenor i tävlingssammanhang. Då är det ju en annan outfit och en annan mental stämning. Men det är alltid kul att få vara i centrum och dela med sig av någonting som man är passionerad av. Generellt så självförtroende kommer från fakta. Det är den korta analysen jag har gjort av mina tävlingsår, det som jag fick lära mig av mina egna, eller min egen idrottspsykolog som hjälpte mig mycket. Att självförtroende kommer från fakta. Och om du vill ha självförtroende i en given situation så måste du förse dig själv med erfarenhet som kan bygga någon form av faktabas som kan förklara för dig att du är duktig på det här och du kan hantera den här situationen. Och oavsett om det är skridskoarena eller en scen man ska tala på så är det ju precis det man behöver för att skapa en inre trygghet. Ett genuint förtroende för sig själv, att man kan hantera det som man ska utsättas för. Sen hade jag väl kanske lite lägre puls och mindre svett i pannan när jag gick bra än när jag har tävlat i skridsko. Om man ska prestera på topp så tror jag att man får börja med att ställa sig själv frågan. Så här är en kompis som lärde mig, 7 PM. Proper previous planning prevents piss poor performance. Och det är ju väldigt sant liksom, att kunna genomföra gedigna förberedelser. Det är ju grunden till att kunna prestera bra, såklart. Och att genomföra gedigna förberedelser, det handlar ju om att vara villig att investera mycket tid, engagemang, kraft, ork och så vidare. Även disciplin, såklart. Och ska man göra det så är det väldigt viktigt att man vet varför man gör det. För att det är när du vet varför som du kommer vara villig att gå den där extra sträckan du kommer behöva gå. Så inledningsvis, när man står för en tuff uppgift, tror jag väldigt mycket handlar om att förstå varför man vill genomföra den uppgiften. Och det är ju när man inte längre har svar på varför som man dels inte förstår sin verksamhet längre och inte förstår hur man kan utveckla den eller göra den bättre. Men också när man inte förstår varför så har man inte heller någon anledning att utföra det. Och då kommer man troligen kanske sluta eller inte utföra det med samma ambitionsnivå. Så att ha en bred och god förståelse för varför i dess alla aspekter tror jag är direkt avgörande för att man ska kunna prestera på topp den dagen det kommer. Och det är ju ett skede som man, de förberedelserna startar ju inte på tävlingsdagen eller dagen för prestationen, utan det startar ju långt tidigare än så.